Detta är del 6 av SvebTVs höstkonferens där Elsa Widding talar om barnen och vetenskapen. Och det handlar alltså om klimatet. Det som jag är väldigt, väldigt bekymrad över och som jag tycker att vi alla måste ta krafttag emot, det är faktiskt det här med våra barn som håller på att, som är så väldigt, väldigt oroade över vad som kommer hända med framtiden. Och jag tror att det är väldigt beklagligt att vi har en hel generation som växer upp utan en stark tro på framtiden. Och då kan man ju fundera lite över hur det har kunnat gå så här snett. Och jag har tänkt väldigt mycket på det. Och det är klart att om man får höra att om vi inte minskar våra utsläpp av växthusgasen koldioxid väldigt snabbt så är det i princip kört. Om man får höra den historien så kan man ju bli lite orolig eftersom alla vet, eller det är ju, de flesta kan nog räkna ut att det där kommer ju faktiskt inte ske. Så att det blir ju väldigt ångestfyllt kan bli. Jag har skrivit på min hemsida att den som har bra på fötterna laddar inte sina barn med klimatångest. Och det är ju egentligen lite dumt skrivet, för även om man har bra på fötterna och även om man faktiskt lyssnar på vetenskapen så bör man självklart inte ladda sina barn med klimatångest överhuvudtaget, aldrig. Jag tror att vi måste hitta ett sätt att kommunicera med barnen, inte bara om de här konsekvenserna av ett givet faktum att koldioxiden är väldigt farlig, utan försöka förklara vad det faktiskt handlar om. Och den första saken att förklara är givetvis att det som vi alla är så oroliga för är att halten i atmosfären har ökat från 300 parts per million, ppm, till 400, och det vill säga från 3 koldioxidmolekyler per 10 000 till 4, där vi sannolikt då står för minst en halv av den hela som ökningen består av. Då kommer ju frågan i helt annan dager. Och jag ska ta den här först, eller jag kan gå tillbaka till den här bilden då. Här har jag skrivit då: är allt svart som natten? Finns anledning till strejk och oro? Har forskningen känt till det nu upplevda hotet under de senaste 30 åren som vi får höra ibland? Och för 30 år sedan kan jag säga, jag är 51 och när jag var 20 för 30 år sedan då spreds det, då hade man ju precis gått ifrån det här att alltså det hade vänt då. Man var rädd för, man påstod då att innan jag fyllde 50 så skulle New York ligga under vatten, och det har ju inte skett. Så att jag tror att det här med tidsperspektiv är oerhört viktigt, och det är någonting som barn har väldigt svårt att greppa eftersom de är så unga och inte har levt så länge. Men vad hände mer för 30 år sedan? Jo, då för bara 30 år sedan, alltså slutet på 80-talet, eller man kan säga så här att det var ju väldigt temperaturen steg från 1880 till 1940. Det var varmt på 30-talet, och på 30-talet faktiskt så lämnar man lite den här, man tyckte att koncentrationen av koldioxid i atmosfären var ändå så pass låg så som växthusgas hade nog inte så stor betydelse, utan det var nog ändå vattenångan. Och sen då när temperaturen började stiga då, efter att alla varit rädda för att det skulle bli en istid på 80-talet, så var det faktiskt den här mannen James Hansen som då utvecklade en av de första, eller om det var den första klimatmodellen. Och hade han också då som räknade ut att en fördubblad halt i atmosfären skulle leda till 1 grads uppvärmning. Och det var ju då inte så där jättefarligt, om det nu var sant vet vi fortfarande inte, men det tror vi. Och för att då det skulle bli ett alarmistiskt budskap av det här när han vittnade i kongressen i USA, så la han till att det fanns en förstärkningsmekanism då från vattenångan. Och jag kan säga att den här förstärkningsmekanismen, det är ju det vi ska kommunicera med barnen kring, för att det är ju det som är den stora frågan. Om den skulle vara så som IPCC har sagt under många år, mellan 1,5 till 4,5, vi tror att störst sannolikhet att den ligger runt 3, då har vi fortfarande 118 år på oss att nå det här 2-gradersmålet. Och vad är då 10 år i förhållande till 118? Och skulle det vara så att den ligger runt 1 som det här visar, då är det istället 600 år. Så att på något sätt så osäkerheterna är enorma, och vi kan inte se per idag att vi har en känslighet i klimatet som ligger ens i närheten av vad de här skräckscenarierna insinuerar.
Och så kan vi gå tillbaka till den här. Och sen så skulle jag också tycka då att det här borde man också prata mer om istället för att bara skrika om att världen håller på att gå under. Vad det egentligen handlar om. Jag vet inte om ni kommer ihåg det här från skolan, men det är ju liksom inkommande solstrålning. Växthusgaserna som består av ungefär 2% av atmosfären, de är genomskinliga för den inkommande mer kortvågiga strålningen. Och sen så det som går ut då i form av mer långvågig strålning, då är de här växthusgaserna inte längre genomskinliga utan de absorberar den här långvågiga utgående värmestrålningen. Och då ser vi här att vattenånga är det är den starka växthusgasen, absolut. Och sen har vi koldioxiden då som förekommer i väldigt liten halt, men som absorberar också då växthusgas. Och på något sätt så undrar jag om barn ens idag förstår att alltså växthuseffekt, det borde vara kofta-effekten, för det är ju mer en kofta runt jorden än en växthus. Men det är ju ändå en förutsättning för allt liv på jorden att vi har en växthuseffekt eller att vi har de här växthusgaserna. Alltså det är någonting som vi måste vara väldigt tacksamma för, annars hade vi inte kunnat leva här. Det har varit minus 19 grader istället för plus 14. Så någonstans där måste vi börja prata med våra barn om vad det här egentligen handlar om. Jag kan titta här istället. Och sen så tycker jag också att man måste gå tillbaka till en väldigt väsentlig fråga i det här. Det är United Nations Framework Convention for Climate Change som då har gjort definition av vad en klimatförändring är. Och det är ju det då som förorsakas av människan. Så att det är klart att om vi ändrar halten av koldioxid i atmosfären så är det en klimatförändring. Men sen ska vi då titta på det som är utöver den naturliga variabiliteten. Och det är där som det blir väldigt svårt naturligtvis, eftersom vi har svårt att särskilja vad som är av mänsklig påverkan och vad som har med naturen att göra. Och jag tycker att det där har man också glömt bort helt, att i den senaste stora rapporten så påstås då att ungefär 50% eller minst 50% av den klimatförändring som vi såg skulle vara mänskligt betingad. Alltså hälften av de här 0,5 till 0,6 graderna. Sen i den senaste, alltså den här rapporten som kom SR15 hösten, oktober 2018, då säger man istället att då är det 100% sen början på 1900-talet som beror på människan. Och någonstans här, det är ingen journalist som kommenterar det överhuvudtaget. Hur fasiken hänger det ihop? Och så att det är också någonting som våra barn bör ta del av, att det finns inga vetenskapliga bevis för den här koldioxidhypotesen, men det är inte solinstrålningen, det är inte vulkaner, inte aerosoler, inte jordens bana runt solen. Alltså måste det vara en ökning av växthusgaserna i atmosfären som då har lett till den här uppvärmningen som vi pratar om. Så att genom skrämsel så tar då barnen till sig att det är vi människor som bär skulden, för det är en skuld, och det krävs en stor omställning och tiden är dessutom knapp. Krävs en stor omställning har jag skrivit här. Och det är ju verkligen inte alla som är överens om det. Här har vi Patrick Moore som är en av grundarna till Greenpeace. Här har han ritat ut hur koldioxidkurvan ser ut då ur ett betydligt längre perspektiv. Alltså inte bara senaste 10 000 åren då när vi säger att den har varit ganska jämn, utan betydligt längre än så. Och det här tycker jag är en väldigt relevant frågeställning. Han skriver death of plants där. Alltså det finns en kritisk nivå. Och jag har sökt mannen på den där bilden, så jag tror att det är Craig Idso, för att ta reda på just hur låg koldioxidhalt tål vi för att kunna försörja 10 miljarder människor? Var går den kritiska gränsen? Vad är det som säger att 300 ppm ska vara så bra? Just de där 3 på 10 000 koldioxidmolekyler. Hur kan man veta att det inte ska vara 5 koldioxidmolekyler på 10 000 som är bättre? Ja, och här visar han också då hur viktigt det är med påverkan på liksom växtligheten. Och här visar bara att jordklotet har blivit grönare och det är någonting positivt. Sen så kan man hitta negativa aspekter också om man söker efter dem såklart. Men hur ska då barnen förstå FN-retoriken? Alltså barnen säger ju, vi uppmanar vuxna att lyssna på vetenskapen. Men själva så lyssnar de inte på vetenskapen, för de lyssnar på politikerna. Det här är väldigt politiskt.
Och ja, ni kan läsa själva här då, att det här är en högst uppsatt person inom IPCC då, som säger att det här handlar egentligen inte om klimat, alltså om temperaturer och hur mycket de stiger och så vidare, utan det här handlar om någonting annat. Förmögenhetsöverföring. Och samma sak här, en person i Al Gores administration som säger att även om nu den här hypotesen som vi har dammat av då, och som vi tror stenhårt på, att koldioxiden, att det finns förstärkningseffekter då från vattenångan som gör att uppvärmningen blir större. Även om inte det är sant så är det rätt att göra som vi gör i alla fall. Och sen hur knapp är tiden har skrivit där. Jag tycker att det är väldigt, det sa jag inledningsvis, att det beror ju lite på hur stor den här klimatkänsligheten är. Det här är ett sätt att se det på. Och det här är också någonting för barn att titta på. Att om det är så att känsligheten är 1, så som faktiskt satellitmätningarna tycks visa, att vi ligger runt mellan 0,9 och 1,1, någonstans där runt 1 i alla fall. Då skulle det ta 600 år att nå 2-gradersmålet. Och då är en intressant reflektion. Varför denna panik? Varför fortsätter vi inte forska och ta reda på, ge ett något justerat uppdrag till IPCC och även för in då den andra forskningen så att säga, som inte är så politisk, istället för att rusa iväg och bara skrämma upp en hel värld och göra fullständigt meningslösa saker. Men barnen då, de lever i tron att 1 grads uppvärmning äventyrar världen så som vi känner den. Världen ser annorlunda ut. Och, ja, här kan ni läsa då att vissa barn tror att även 1 grads uppvärmning leder till död. Men det är inte så. I verkligheten så är det faktiskt precis tvärtom, att de dödsrelaterade katastroferna har gått rätt ner i källan. Så det stämmer inte. Och sen då kan man fråga sig, vad konstigt att det är som panik och att barnen är så rädda, samtidigt som allt fler vetenskapsmän och kvinnor nu faktiskt har fått nog av det här. Det här är ett tag sedan då, och man ser inte siffran upp till vänster. Det ska vara, jag tror, 31 000, över 30 000 i alla fall. Det här var i USA för ett antal år sedan då, när man inte ville att, alltså man protesterade mot att regeringen då, man ville inte att regeringen skulle skriva under klimatavtal som man ansåg var rent skadliga, både för teknikutveckling och för välståndet i landet. Och sen så hävdade man att det fanns inga vetenskapliga bevis för att de här växthusgaserna faktiskt ledde till en katastrofal uppvärmning. Däremot så fanns det starka positiva aspekter av att koldioxidhalten ökade i atmosfären. Sen i somras så var det drygt 100 italienska vetenskapsmän och kvinnor som gick ut i en gemensam, vad kallar de det? Någon slags direktiv, eller de skrev till presidenten i en uppmaning då att sansa sig när det gäller klimatåtgärder, att man tyckte det var bättre att lägga pengarna på miljö, att göra bra saker för miljön, att man tyckte det var kraftigt överdrivet. Att så mycket resurser gick till att försöka minska koldioxidutsläppen. Och man anser då att det inte alls är människan som bär skulden till den uppvärmning vi har sett. Och sen nu senast här så är det då 500 med start i Holland, vetenskapsmän och faktiskt också professionals, som då går ut till generalsekreteraren och inom FN och menar att man kan inte stifta lagar och regler utifrån klimatmodellerna för att de håller inte måttet. Så hur kan det då komma sig att barnen ändå tror att vi står inför stupet när så många vetenskapsmän och kvinnor faktiskt höjer sina röster och menar att det här är så överdrivet? Så temperaturen stiger, alla är överens om, men vad blir konsekvenserna? Här har jag ritat en temperaturkurva som efter jag hade gett ut min första upplaga av boken så var det en person som hörde av sig och klagade på att jag hade visat en ganska brant ökning av temperaturen mellan 76 till 98 på 0,3 eller 0,4 grader och sen så att den var ganska jämn. Han tyckte han var
disputerad fysiker och han tyckte att det där var inte fysikaliskt korrekt. Och då sa jag okej då, men jag förstår vad jag menar. Jag vill egentligen bara visa övergången mellan när man kallar det global warming och sen climate change, när temperaturen inte längre steg. Men då så sa han, nej men du måste göra betydligt längre medelvärdesbildningar. Det ska vara glidande medelvärden på 30 år. Okej, sa jag. Jag tyckte han hade en bra poäng, för det är så vi faktiskt definierar klimat, det är väder under 30 år. Och då så sa jag till den här fysikern då, Leif heter han, att kan inte du hjälpa mig att ladda ner data? Så han laddade ner data, senast satellitdata från molnet kunde man göra det, från juni 2019. Och då fick vi den här kurvan då på lite olika. Och nu är det klart att när man ser 30 år, det är den här turkosa längst ner. Va? Men hur som helst, slutsatsen är att uppvärmningen 0,11 grader per decennium. Då, alltså 1,1 per 100 år. Liksom, är det vi kan mäta. Och sen så när det gäller extremväder då, som alla är så vansinnigt rädda för. Det här är i vittnesförhör också i kongressen som alarmisten då, Pjelke här, Roger, lite förbannad faktiskt, säger att jag står bakom IPCC och det som IPCC hävdar. Vi är helt överens om att några extremväder på grund av en varmare värld kan vi inte se, och kan mena att det är media, lobbyister och sen forskare som borde veta bättre som går ut med de här skrämselpropaganda. Och det här är då vad jag har översatt rakt av hans 7 punkter som han då drar. Temperaturen stiger, alla är överens om. Hur har det sett ut historiskt? Vi vet att trenden, om vi tittar långt bak i tiden och förlitar oss då på iskärnor, så ser det ju ut som att det håller på att bli kallare. Men det är klart att det är inte säkert att man kan förlita sig på iskärnorna, och jag kan själv tycka att det är väldigt relevant att följa utvecklingen, och jag tycker det är intressant det som IPCC gör också. Jag försöker förstå hur de har räknat och så vidare. Den där bilden är ganska illustrativ. Den har jag tagit med för att den går åt andra hållet, men jag har tagit med den bara för att visa att man förutsätter då att IPCC förutsätter att vi har haft en helt jämn koldioxidhalt i atmosfären på de här 280 eller 290 ppm. Det vill säga 3 på 10 000 av molekylerna i atmosfären är då koldioxid. Och sen så är det en kraftig stegring och då sammanfaller det med temperatur. Och det är det här, jag vet inte om ni kan se det, men det finns en liten svart prickad vertikal linje, och det är då historiskt, och sen så den lilla röda linjen som liksom, där ser man precis övergången, att allting som är till höger om den svarta prickade linjen är naturligt betingat, och det som då är till vänster om i form av den här lilla röda prickade linjen, det skulle då vara människans bidrag. Och man säger då att människan står för hela ökningen och också hela ökningen i Kielin-kurvan. Och det är många som säger det, och även bland många som jag har stort förtroende för, men jag förstår inte riktigt det. Jag kan inte komma fram till det, och vi har den här bombkurvan som visar att det inte är på det sättet, och självklart så kan jag ha fel, men jag har svårt att liksom fatta. Okej, här är bara skillnaden på mellan hur alarmister ser på att det har aldrig hänt förut, varför de menar att det är sån panik. Va? Och det tycker jag är viktigt också att presentera för barnen, liksom varför man tror att det är så allvarligt som man tror. Till skillnad då från skeptikerna då, som inte ser att skillnaden mellan medeltida värmeperioden och istiden hävdar man ju då är 2,3 grader. Och jag tycker att någonting som jag vill passa på att säga, det här är Al Gores bild som visar också korrelationer mellan temperatur och koldioxidhalt. Och då, den här bilden, det ser ut som att det korrelerar, men det skiljer 800 år på de här två kurvorna. Och sen har jag här en lite finare bild då, som visar också koldioxid och temperatur, och där kan man se att skillnaden är faktiskt 6 månader. Och det är när man tittar då, nu kan jag inte gå in på det, men om man går in i rapporterna och går in i den här 5:e rapporten som IPCC har skrivit och tittar på hur de förskjuter jämvikter och så vidare. Så det där är väldigt bra att ha med sig. Alltså det är 2 processer som pågår samtidigt. Både att vi har en uppvärmning från koldioxid, alltså en påverkan då, sen vet vi inte hur stor den är. Den ser ut att vara ungefär en fördubbla halt av koldioxid ger 1 grads
temperaturökning. Och sen har vi den andra termiska avgasningsprocessen, eller självklart då att om temperaturen stiger så blir havet lite varmare och sen så förskjuts den här jämvikten och så gasas det ut. Då. Så på något sätt, det är lite komplicerat, men det är inte så svårt så att man inte kan förklara det för högstadieelever. Absolut inte. Och jag tror att man måste börja prata om vad det här faktiskt handlar om. Istället för att bara förutsätta att om vi inte stryper våra utsläpp av koldioxid så kommer det leda till en katastrof. Man måste förstå vad som ligger bakom. Och sen har vi det här med klimatmodellerna då. Och det är också det här väldigt politiska att allt fler går ut och säger att vi förlitar oss på klimatmodellerna. Och det senaste vi har hört nu, det är ju det här senaste som kom att havet ska stiga 5 meter. Och då hör man journalisterna, de hör bara 5 meter. De hör inte att det är år 2300. Och backar vi från idag lika många år så hamnar vi på 1739. Vad visste vi om världen 1739 till idag? Och sen är det också 5% sannolikhet. Och man behöver inte vara jättemycket så här naturvetenskaplig begåvad för att förstå att det där är ett scenario som är fullständigt orealistiskt och faktiskt helt ointressant. Och ingenting som vi ens ska besvära våra barn med att lyssna på. Alltså lyssna på vetenskapen. Ja, gör det. Men försök också förstå lite själva. Det är mitt budskap här. Och sen så viktiga punkter för våra barn att känna till. Här är bara 2 då. Här har vi utandningsluften och en powerplant. Jag har jobbat väldigt mycket med kolkraftverk i Tyskland. Och det är också en sån här bra sak att jag såg något barn som gick runt med andningsmask. Och då tänkte jag så här, va? Är den egna utandningsluften eller vad är det de ska skydda sig mot egentligen? Så att, det är en utmaning, men jag tror inte att den är på något sätt omöjlig. Och den som lyssnar på vetenskapen laddar inte sina barn med klimatångest. Tack! I nästa del får vi höra Jakob Nordangård som talar om det fjärde riket, klimatdiktaturen. Du bidrar enklast genom Swish eller bankgiro. Eller bli gärna månadsgivare genom periodiska överföringar från ditt bankkonto till vårt bankkonto. Det är också möjligt att betala med kreditkort genom att trycka på knappen Donate på vår hemsida. Du hittar alla kontouppgifter längst ner på hemsidan swebtv.se. Skicka mejl till info@swebtv.se om du vill tipsa eller komma med på vår mejllista. Vi använder vår mejllista endast för att informera om våra program och annat liknande. Prenumerera också på vår kanal på YouTube. Kontrollera att den här lilla klockan har symbolen av att den skälver så att du får alla aviseringar.